God kväll och välkomna till Samtal om film. I kväll ska vi titta på en mycket stark film. Det är James Glofflins svarta socialrealistiska porträtt av en walesisk arbetarklassfamiljs totala kollaps. Stay Hungry har han valt att kalla den. Och den här filmen är i särklass en av årets mest intressanta filmer. Vi ska titta på ett klipp där fadern just har fått sparken från kolgruvan och kommer hem kraftigt berusad. Det här är en mycket bra film och jag ger Stay Hungry 348 000 spänn. God kväll. Då var det dags för drinkvagnarna. Vi kommer bland annat att servera koksaltlösning och glukos. Men innan dess vill vi passa på att göra lite reklam för dagens doft som idag kommer från mannen på avdelning 16. Och kvällens underhållning står killarna på kardiologen. God morgon. God morgon. Dagens meny här. Mm, tackar. Finns något som intresserar ett program kanske? Mm. Vi har det här doftet, det är väldigt fint. Jaha. Den är lite svagare än den vi har haft innan. Den passar nog alldeles utmärkt. Men då tar jag en doft. Ja. Vidare, kan jag fästa med en operation kanske eller lämna urinprov? Nej, det är bra tack. Det är bra. Mm. Elektriska storpiller. Ja. Nu lämnar vi gipsen där hän också. Ja, det tycker jag. Mm. Jag såg i mina papper när jag gick in. Mm. Ni har inte varit eller kissat och bajsat för ganska länge. Ja, just det. Då får man göra det med en veckans special idag för 169 kronor. Men då tar jag en veckans special också. Mm. Mm. En propp och en veckans special. Mm. Vad trevligt. Jo, det var en sak till. Du vet damen nere på fyran. Just det, hon som kom in igår. Ja, ja. Precis. Mm. Gipsa om henne och sätt upp det på mig. Ja, visst, det ska vi göra. Ett år på en vecka special på sexan. Om jag får det direkt så blir det bra också. Vad har vi för krydda i den här idag? Det är väldigt god ut. Välkommen till dagens språkkurs i tyska. Övning 1. Kroppen. Livmoder heter på tyska Kinderägg. Kinderägg. Du Greger. Jum flaska va? Så att vi får ta bubba om. Allt upp. Ja, tjena, jag heter Peter Kvist och jag håller på med en ny film här. Jag har valt att kalla den här för Mio min Mio. Den baserar sig på Astrid Lindgrens klassiska deckarroman med samma namn. Vi har valt en väldigt spännande miljö här, va? Skrämmande kan man säga. Det är det här med kulturella motsättningar och så här. Don't mind the cameras at all, så ni kommer att kanske synas, va? Christopher Walken spelar min fader konungen. You are my father, the king. Vi kommer här se Mio som spelas av Johnny Depp. Han ska gå in här i affären och snatta ett dime. When you snap the dime, you just snap it and run, okay? Sen har vi förstås riddar Kato. Och här låter jag Fabio och Claire Wikholm turas om. Det beror lite på scenens karaktär. Okej, Greger. Har ni fått allting där, va? Jag känner Greger. Tack! Fan, Greger. Vi skulle ha mer regn här, alltså. Så här! Ja, hur ska jag sammanfatta det? En tät, actionspäckad thriller.
Inte en död sekund. Missa inte den här filmen. God dag heter på spanska kondom. Kondom. Inget vidare. Hur känner du i bröstet? Det är ont hela vägen. Det är ont hela den vägen, ja. Vi brukar göra det. Vi ska börja en liten behandling här med dig. Okej. Och det kommer vara så att jag går ut i rummet bredvid här. Och tar en Alvedon och vilar lite grann. Okej. Så ska vi se hur det blir. Kommer jag tillbaka till dig lite senare. Känner du dig? Inte blivit bättre här i bröstet, nej. Vi ska göra så att vi ökar din behandling lite grann. Okej. Och då kommer vi gå till så att jag går ut i rummet bredvid och kokar en riktigt stor kopp te. Okej. Då lägger man ner och läser hela månadsjournalen. Ska vi se om det blir bättre. Kommer jag tillbaka till dig sen. Se här, vad är här igen. Oj, choklad. Ska vi se. Känns det bättre i bröstet? Nej. Det gör inte det, nej. Nu ska vi göra så här. Att jag samlar ihop hela min familj. Kanske vi åker bort i 2-3 veckor till Åre då. Åker skidor. Kanske vi till och med går ut och äter en liten bit mat någon gång och pengarna räcker till. Så jag kommer tillbaka till dig sen. Ska vi se vad det blir det. Misstroendet gentemot politiker och andra auktoriteter har länge varit en vanlig företeelse i vårt samhälle. Men nu har allt fler människor börjat ifrågasätta en rad olika naturvetenskapliga fenomen. Är så kallade vulkanutbrott egentligen underjordiska provsprängningar? Är tornados bara en myndighetskonstruktion för att hålla nere brottsligheten? Och är norrsken bara ett desperat påhitt för att locka turister till polartrakterna? Ja, medborgarnas misstroende blir allt större. Här i det lilla samhället Kopparbo har organisationen Front mot Lämmeltåg bildats. I förra veckan genomförde de en av sina aktioner mot en lokal mellanstadieskola. Sedan samlas lämnarna i tusental och springer över fälten och rakt ner för stup och begår ett slags kollektivt självmord. Bra, Hanna. Jättebra. Bryt nu med vårdsektionen och lägg ifrån er allt som ni har i hjärtat. Sätt er ner! Det finns inga lämmeltåg. Nu barn, ska ni lyssna riktigt noga på mig? Det är jag som är Göran, jag är Pelles pappa. Och det här med lämmeltåg, det är fullkomlig nonsens. Det finns alltså inte i verkligheten. Jag har aldrig i hela mitt 43-åriga liv sett ett lämmeltåg. Jag känner ingen som har sett ett lämmeltåg och jag känner ingen som känner en som har sett ett lämmeltåg. Hur fan ska då jag kunna tro på att lämmeltåg existerar? Men vad har ni egentligen för argument för det här? Argument? Jag ska visa dig en sak. Om vi tar en lämmel så har vi en lämmel till. Ska de möta? Det går ju inte, va? Tar vi lämmelbo och lämmelbo, samma sak, va? Går inte heller, va? Så tar vi en lämmel och ett lämmelbo. Det går ju. Och det är ett argument som håller, tror jag i alla fall. Så vad menar du? Du menar alltså att det finns lämmeltåg fast under marken? Ja, visst. Precis, ja. Men en sak är vi alla överens om här, tror jag, det är att de inte finns ovanför mark. Och väl det som är det väsentliga i detta. Det är befängt. Här sitter jag med tusentals fotografier på lämlar och lämmeltåg. Och sen några galningar som vägrar tro på det. Det är ju fruktansvärt. Mamma, kolla vad jag har ritat. Ett lämmeltåg. Du vet väl att det inte finns några lämmeltåg? Men det har Agnes mamma sagt till mig.
då får vi verkligen säga till Agnes mamma att det är fel. Ja, det måste vi göra. Pappa, titta, en lämmel. Det är ett vanligt jävla marsvin. Med hjälp av denna propagandafilm har FML lyckats sprida sitt budskap över stora delar av landet. Och antalet medlemmar har ökat lavinartat de senaste månaderna. Därför har regeringen dragit igång en kampanj som går ut på att övertyga svenska folket om lämmeltågens existens. Kim Viktorsson på reklambyrån Molnet arbetar med denna kampanj. Ja, när vi började arbeta med det här projektet så tänkte vi att vi skulle ta ner begreppet lämmel till en mer primal nivå. Så att vi ställde oss frågan, vad ser folk framför sig när de hör ordet lämmel? Och så fortsatte vi att arbeta utifrån det konceptet. Vad står ni framför er då? En lämmel. Det är staten och sånt som vill förtrycka den här lilla människan oss, va? Med att hitta på sådana dumheter och lämmeltåg och sånt. Här till exempel, jag kan visa på denna bilden här som vi har fått i vår ägo, va? Och det ser man ju, tittar man på bilden först, va? Fint lämmeltåg, va? Men går man närmare så ser man vissa skrämmande detaljer, va? Kollar man här till exempel, de här två lämnarna här, va? Deras skuggor faller till vänster, va? Vilket betyder att solen har belyst dem österifrån, va? Och om man ser ner till denna lilla lämmen här, va? Så ser man att hans skugga faller åt höger. Alltså har solen belyst honom västerifrån, va? Så det är ett falsarium, det är upprörande. Du menar att bilden är fejkad eller? Ja, absolut, va. Vi är utsatta för en komplott, en konspiration från makthavande. Vi söker upp fotografen bakom bilden på lämmeltåget. Känner du igen den här bilden? Känner du igen den här bilden? Jag får den. Det där var lämmarna. Ja. Det var länge sedan, den är fin. Ja, det är några vetenskapliga terrorister hävdar att det är ett fotomontage. Vad säger du om det? Ett fotomontage? Det är inte. Det var sommar 52 minns jag som, ja. Som vi var... Men det, skuggorna faller åt olika håll här. Om du tittar på den lämmen här så faller den åt vänster. Och här faller den åt höger. Du. Här faller den ju rakt fram ju. Jag tror att han sidobelyste den. Vad sa du? Jo, jag sa att jag tror att han sidobelyste den. Hur då? Med reflektorer förmodligen, men kan du hjälpa till lite här istället för att jag har mycket att stå i? Tack själv. Lycka till i framtiden. Hej då. God dag heter på julklappska hotell. Hotell. Förlåt. Motell. Motell. Hej, jag heter Christer Kök och idag ska jag bjuda på någonting jättegott. Men först ska vi titta på veckans brev. Hej Chris, jag är en skitdeppig zoo-indian som sitter i ett reservat och knarkar. Är det normalt? Hej Chris, jag är en siamesisk trilling med tre huvuden. När de andra somnat brukar jag runka framför tvn. Är jag bög? Hej då. Jag tycker bägge breven är intressanta. I veckans tredje brev ska vi behandla ett ämne som många skrivit med om. Vi ska tillsammans möta Erik Järpe. Hej Chris. Jag är en man på 52 år. För cirka 5 år sedan lämnade min fru mig och mina söner. I protest mot detta har jag sedan dess sparat all min disk. 1 år efter skilsmässan fick jag sparken från mitt arbete. I protest mot detta tog jag hela mitt avgångsvederlag och använde pengarna till att tatuera in en kyrkogård på ryggen. För några månader sedan kom min 15-årige son hem och sa att han inte ville konfirmera sig. Då tog jag mitt socialbidrag och köpte ett altare till honom. Allt detta har jag gjort i protest, men nu är jag utfattig. Hjälp mig, Chris. PS.
Jag är född i vågen. DS. Ja. Ja, då var det färdigt. Oj, vad det ser gott ut. Och glöm inte att den här maträtten är tillagad med kärlek. Vi ses igen nästa vecka. Hej då. Strax allsång, men först lite gladporr. Gladporren kommer gå i repris lördag 15.00, måndag 19.30. Och här, ja, här kommer den igen. När jag var liten bodde en man på andra sidan skogen. Han brukade sitta och spela trumpet på andra sidan skogen. Han förstod inte varför Gud, som är så klok, en dag hade hittat på någonting fruktansvärt. Titta vilken fin teckning jag har fått av Emma, 6 år i Lidköping. Och här är en annan stilig teckning som jag har fått av Bettina, 27, som går på Beckmans i Stockholm. Tack Bettina. Och nu ska vi titta på en film som handlar om stenkulor. Och det är producenterna bakom publikframgången En polkagris blir till som den här gången har gett sig i kast med stenkulor. Hur man gör stenkulor heter filmen kort och gott. Vi kommer in i filmen just när stenkulan ska poleras. Ja, mycket mer spännande än sådär blir det faktiskt inte. För trots att man gör ideliga försök att överraska åskådaren med hjälp av okonventionella grepp så känns filmen tam och förutsägbar. Och de avslutande bilderna på barn som spelar kula är riktigt pekorala. Därför blir det endast 3 vise män den här gången. Hej, hej, hej. Och nu alla barn, är det dags igen. Ja just det, här kommer farbror Vattenmelon och hans vänner. Hej alla barn, idag är det min födelsedag och då är det ju fest. Och då måste man ha någonting att sitta på. Ja, och lite käk. Sådär, och sen lite pynt, ja. Åh, titta vad trevligt. Välkomna. Tackar, ja, titta vad fint det har. Och morötter, smaskiga. Hej, har ni fett? Åh nej, inte snuskpelle, du är inte bjuden. Snälla, kan inte jag få med på festen? Jag kan sjunga en sång. Nej, de är så snuskiga. Stick iväg med dig bara. Stick, stick, så. Men den här är ju inte snuskig. Den handlar om min trumma. Nej, men låt den att sjunga då. Gör du någonting om jag slår på min trumma? Trumma, trumma, trumma. Gör du någonting om jag killar på strängen? Strängen, strängen, strängen. Gör du någonting om jag drar i min veka? Men nej, nu blir det ju snusk i alla fall. Gör du någonting om jag visar mig dålig med? Nej, stopp nu, för det var tyst. Du pajar ju min fest med allt det där snusk och skit. Ja, men den här då? Gör du någonting om jag runkar min kuk? Ja, jag kan nog vara rätt snuskig också vad jag vill, men jag vill inte. Ja. Ha det bra alla barn. Hej då! Vi får väl se hur det går för farbror Vattenmelon och den där snuskpelle. Nu blir det språkskola för de allra minsta. Hej då! Skönetvål heter på lyhördska rak. Rak. Men oj, du har vaknat. Ja. God morgon. God morgon. Du har legat i koma nu ett år ungefär. Och under den tiden så har börsens innehavlinje fluktuerat väldigt mycket. Och det var ju så att för 2 månader sedan så stärktes den svenska kronan mot den tyska D-marken. Vilket var ett våldvackra steg riktigt i höjden faktiskt. Har du inte mer choklad? Jag vet inte. Ja, eller om jag tänker efter nu om jag ska vara hit här så har jag nog legat i koma i 5 år legat i koma. Och för 2 år sedan så var det så att robotarna, de fick övermakten, makten över människorna. Och det gjorde att
dina C-aktier, de steg riktigt ordentligt. Du var ju faktiskt miljonär ett tag. Men sen vann ju då människorna över robotarna igen. Nu ligger då din privata aktieportfölj på 44 000 kronor. Så jag ska komma tillbaka till dig två gånger under dagen här. Första gången blir nog om några timmar när Stockholmsbörsen stänger. Sen kommer jag tillbaka en sista gång då när New Yorkbörsen stänger. Då passar vi även på att byta din stomipåse. Fick ni med det? Ja, vi kände skojigt. Jag tror det här kommer bli en jäkligt bra föreslag. Ja. Dr. Gunnarsson har alltid haft en speciell sorts absurd humor. Ja, ja, verkligen. Ja. Jo, jag glömde säga förresten. Du är frisk nu. Ja. Tommy Svensson avgår i september 1997 som förbundskapten för det svenska fotbollslandslaget. Han avgår som en förlorare efter ett misslyckat VM-kval. Den 5 januari 1998 försvinner Tommy spårlöst. Den sista personen som ser honom är taxichauffören Enrico Fabrusconi. Enrico, you were the last person to see Tommy Svensson. Yes. Thank you. I flera månader var Tommy Svensson försvunnen. Men för två veckor sedan gjorde en grekisk familj på semester i Sverige en sensationell upptäckt. Den helt ofattbara sanningen var att Tommy Svensson hade bott i ett gryt mitt ute i skogen i över 8 månader. Vi sökte upp honom för en kommentar. Tommy, kan vi få en kommentar? Tommy, kan vi... Vilka hemska bilder, Tommy. Vad tänkte du? Ja, jag kände mig väldigt rädd och ensam och arg. Men nu är det i alla fall över. Och nu har det blivit dags för kvällens tävling. Ja, visst är det dags för tävlingen. Och frågan vi ställer er tittare ikväll är: vem har haft det fulaste landslaget genom tiderna? Och vi har bjudit in de två finalisterna, Tommy Svensson och Bengt Johansson, till vår studio där vi låter dem tala sig varma för just sitt landslag. Jag menar, det är ju allmänt känt att det svenska handbollslandslaget är det fulaste vi har här i Sverige. Ja, kanske är det det. Men i sitt bronslag från 94 hade ju Tommy trumfkort som Claes Ingesson. Han brukar ju komma hem från solsemestrar på Mallorca, va, med fruktansvärd solbränna. Han är ju helt seris. Fast å andra sidan har ju Bengt fortfarande sin ålderman, Mats Olsson. Han ser ut som ett rävgryt i ansiktet. Han är ju fruktansvärt ful, va? Det är ingen som vågar komma närmare än 9 meter, va? Han är så ful, va? Men bra, väldigt bra. Och kantspelaren Pierre Thorsson. Han ser ut som en grävling på steroider när han kommer farande. Lång med några hår uppe på så här, va? Fruktansvärt ful, men väldigt bra, väldigt bra. Starka argument. Men Tommy kontrar med ett strategiskt drag. Att jag själv är väldigt ful. Det är ju någonting som jag ofta får höra när jag är ute och reser och så. Fan vad ful du är, brukar de säga då. Va? Och dessutom har Tommy ett S i skjortarmen. Och sen har jag ju petat en sån kille som Henke Larsson, va, som annars är väldigt snygg. Eller söt snygg då, va. Ja, snart är det dags att rösta, men först har Tommy och Bengt fått chansen att fula till varsin spelare lite extra. Och Tommy har använt sig av Photoshop. Ja, jag tycker det är väldigt festligt att jobba med, va? Så att jag har gjort den här bilden på Jonas Tern då, va? Han ser skitlöjlig ut, va? Han har de här stora öronen och konstig mun där, va?
Ja, jag är inte så bra på Photoshop då, va? Så att, jag har gjort den här i Windows vanliga ritprogram. Det föreställer Staffan Olsson. Det är ju inte särskilt likt faktiskt. Ja, nu är det dags att bestämma sig. Och medan ni diskuterar där hemma så tittar vi på lite skön underhållning i studion. Varsågoda. Stöd Oasis. Sätt in ditt bidrag på postgironummer 30 1950-3. Du som har tänkt oss sängvägen till ZTV. Glöm inte att den använda kondomen ska vara Medieinstitutet för ungdomar tillhanda senast på tisdag. Lycka till! Sedan urminnes tider har lämmeltåg funnits i Sverige. Lämmeltågen är en viktig del av vår svenska kultur. Lämmeltågen finns för oss, men finns vi för lämmeltågen? Du bestämmer. Har du anmält att du tror på lämmeltåg? Om inte, gå till ditt lokala postkontor och be om blanketten Jag tror på lämmeltåg. Blanketten ska vara staten tillhanda senast 1 december, annars jävlar. Ja, vetenskapliga och etiska spörsmål konfronteras vi människor med dagligen. Vår tids stora tänkare konkretiserar dessa problem och får oss människor att vakna upp och tänka till. De existentiella val vi gör blir avgörande för oss själva och vår omvärld. Jag har till exempel räknat ut att Frändesjö kan köra en riktigt tät man-man på Deutsche Weihe vid 6-0-försvar och bara dra på sig 4 utvisningsminuter. Och glöm inte att man bara får ta 3 steg innan man måste släppa bollen. Jag heter Bengt Johansson och ni tittar på Sveriges Television. Hej då! Det är så vi gjorde. Jag och Lisa.